Då ska vi fortsätta med lite fler trigonometriska ekvationer. Här har vi en som innehåller både sinus och cosinus. Jag kan inte bryta ut någonting direkt eftersom ja, det finns inga faktorer som är lika här. Däremot kommer nu nästa trick, och det är att skriva om med hjälp av trigonometriska formler och se om man kommer vidare därifrån. I denna ekvationen har vi ju till exempel sin 2x. Då kan vi använda formeln för dubbla vinkeln. Den kan vi hämta på formelbladet, och den ser ut så här. Då skriver jag om sin 2x. 2 sin x gånger cos x plus cos x är lika med 0. Och när jag har gjort detta, då blev ju inte ekvationen enklare precis. Men däremot så kan jag ju nu bryta ut cos x. Och sen kan jag använda nollproduktsmetoden. Bryter jag ut cos x, ja då får jag kvar i parentesen 2 sin x. Plus, och här får jag ju en liten etta kvar då. Och sen ska det hela bli noll. Har jag lyckats bryta ut så kan jag använda nollproduktsmetoden. Nu är det ju antingen så att det är cos x som blir noll. Eller alternativt så är det hela den parentesen, andra faktorn, som blir noll. Och då kommer det igen och ge mig två nya ekvationer. Vi börjar med att ta reda på när blir cos x 0. Ja, då går jag till formelbladet, tabell eller miniräknare i värsta fall. Eller så vet jag helt enkelt att den vinkeln som gör att cosinus för vinkeln blir 0, den vinkeln är 90. Och till och med då antingen plus eller minus 90 grader. Och då behöver jag plussa på perioden. 1 gånger 360. Och då är det så, som vi såg i förra ekvationen, att många gånger när jag löser de här sin x är lika med 0 och cos x är lika med 0, så kan jag sammanfatta det och skriva det lite kortare. Och när jag ska fundera ut hur jag kan sammanfatta detta, då tycker jag det är jättebra att titta i enhetscirkeln. För då är det ju så, vrider jag vinkeln 90 grader, ja då hamnar jag på cos x 0. Men likaså om jag vrider negativt 90 grader, då hamnar jag här nere. Och här är också cos x på x-axeln 0. Och då blir det ju så, om jag nu också plussar på perioden, att jag kommer att 90 plus 360 plus 360 och så vidare. Men jag har även minus 90 plus 360 plus 360 och så vidare. Så att jag hela tiden återkommer till de här två punkterna på enhetscirkeln. Och då kan jag ju tänka och skriva så här istället, att x är lika med, om jag börjar uppe på 90 grader, så kommer ju nästa lösning när jag har gått ner ett halvt varv och hamnar där. Och nästa kommer halvt varv när jag kommer tillbaka hit. Och halvt varv kommer jag tillbaka hit. Halvt varv är ju 180 grader. Så det räcker att jag skriver 90 plus 1 gånger 180. Istället för att ha plus minus 90 plus 1 gånger 360. Så denna kunde sammanfattas. Och då är det ju så att naturligtvis är det ju egentligen inte fel att skriva så.
men det är lite enklare att skriva så. Och i facit kommer det säkert att stå på det viset. Och är det en provsituation så ska ni ju naturligtvis sträva efter att få det så enkelt som möjligt. Och att det kanske kan vara skillnad mellan betyg om jag kan se att det kan sammanfattas eller inte. Men då är vi färdiga med första ekvationen. Nu skulle det ju bli en ekvation till och det var ifall 2 sin x plus 1 blev 0. Och då behöver jag ju börja med att lösa ut sin x, flyttar över 1. Då får jag minus 1 och sen delar jag med 2 och får minus en halv. Här har vi också ett exakt värde. Och går jag till formelbladet så hittar jag vinkeln 210 grader plus 1 gånger 360. Det var den ena. Sen behöver jag ju den andra och den andra när det gällde sinus, grundekvationen. Det var ju att jag tog 180 minus. Och inte glömma perioden. Och då får jag minus 30 plus 1 gånger 360. Och då fick jag en lösning här, ytterligare en där och en tredje här. Och den tredje går ju naturligtvis också att skriva, om jag nu inte vill ha en negativ vinkel, så minus 30 plus 1 varv 360, det blir ju 330 grader plus 1 gånger 360. Här kan jag väl säga att det inte är mer rätt att skriva så än att skriva det med den negativa vinkeln. Men däremot, om facit svarar så och ni svarar så, så måste ni ju veta att ni också har gjort rätt. Då känner jag mig färdig med den. Då går vi på nästa. Då har vi den här och då när vi tittar på den så ser vi att visserligen kan jag bryta ut cos x här och få cos x minus 1 i parentesen. Däremot hjälper inte det oss. Jag kan inte använda nollproduktsmetoden för nu ska ju produkten bli 2 och inte 0. Så här är inte nollproduktsmetoden något alternativ. Så den här utbrytningen får vi sudda ut, den hjälpte oss inte. Då är frågan om jag kan skriva om det med någon formel. Och då skulle jag ju kunna skriva om koskvadrat med trigonometriska ettan. Men frågan är om det hjälper oss. Så här behöver man nog kanske ha sett följande trick någon gång. För här är det faktiskt så att om ni flyttar över den tvåan så att ni får noll i högerledet så kan jag ju fortfarande inte använda nollproduktsmetoden. Nu har jag ju noll till höger men jag kan inte få någon produkt genom att bryta ut. Däremot så kanske jag ser att det här liknar nu en vanlig andragradsekvation. Så jag skulle kunna ta till PQ-formeln. Jag skriver upp den här. När min ekvation såg ut som den här så kunde jag ju direkt teckna ner mina lösningar. Och min ekvation liknar ju faktiskt denna.
men jag har cos x i kvadrat och sen har jag cos x och sen har jag en konstant siffra q. Men jag kommer att kunna ta till denna nu då om jag substituerar. Och det gick ju till så här att jag tänkte att jag låter t vara lika med cos x. I så fall kommer ju t upphöjt till 2 och vara lika med cos kvadrat x. Så då kommer ju min ekvation att se ut så här. Cos kvadrat blir t upphöjt till 2. Cos x t och sen minus 2 lika med 0. Då har jag så att jag kan använda pq-formeln. Jag har ett q och jag har ett p. Det är den lilla osynliga ettan framför t där. Så kör jag på med pq-formeln. Då så hämtar jag p, delar med 2 och byter tecknet. Plus minus stora rottecknet. Då ska jag hämta p igen, dela med 2 och sen ta det i kvadrat enligt formeln. Sist hämtar jag q och då var det dags för nästa teckenbyte. Och nu blir det ju 2,25 under rottecknet, vilket är bra för då går det att dra roten ur. 2,25 blir 1,5. Och när jag delar upp mina två lösningar, då får jag t1 0,5 plus 1,5 blir 2 och t2 när jag tar minus blir minus 1. Då får jag två lösningar på t. Men det var ju inte t jag skulle ha utan det var ju x som jag ska ha. Så nu måste jag substituera tillbaka, byta tillbaka. Och att t är lika med 2 betyder ju egentligen att det är cos x som ska vara lika med 2. Och den ekvationen saknar lösning. Både cosinus x och sinus x ger ju värde större än eller lika med minus 1, mindre än eller lika med 1. De ligger alltid mellan minus 1 och 1. Så den ekvationen där saknar lösning. Däremot t2 då, att cosinus x ska vara lika med minus 1. Där kommer vi att få lösningar till den ekvationen. Och den vinkel som ger att cosinus för vinkeln blir minus 1, den vinkeln är plus eller minus 180. Och på varje alternativ här så har jag då en period på 360 som jag kan plussa på. Vi tittar i enhetscirkeln för att bekräfta detta och också för att se att vi faktiskt kan sammanfatta detta igen. Att cosinus x ska bli minus 1, ja det inträffar ju när jag har vridit vinkeln så visar han hamnar och pekar på den punkten. Och då var det ju som jag sa här antingen 180 grader positivt eller 180 grader negativt. Och då ser vi ju att det blir bara den här punkten. Och för att komma tillbaka till den punkten behöver jag plussa på 360. Så egentligen var det ju här lite onödigt då med plus minus. Det hade räckt att jag skrev att cos x blir minus 1 ifall x är 180 och sen återkommer det i perioder på 360 grader. 180 plus 1 gånger 360 alltså.
Och jag hade ju ett exempel kvar faktiskt, så det får bli en film till. Ett lite svårare exempel.